Vi får räkna med att det är lite problem för Björn innan vi sitter. Det är en helt nybyggd motor. Alla hans sponsorer klev in och han själv följde väl sitt spel. För att vara här på Kula Dragway. Gör Holmberg! Ja, nu kommer vi sitta här. Jag vet att Björn vill tacka alla sina sponsorer. Jag hinner inte berätta, men jag vet att Jeff Koenig har varit med och hjälpt till ordentligt för att han ska klara det här. Jag tar in inte den till banan för att Holmberg gör till banan. Det där är man, så att du vet det. Jag är Håkan Holmberg, körde Sundsvall-racet för några veckor sedan. Gjorde tåg så vi kunde köra igenom en långtradare genom motorn. Mäcka liv ur sig, kompisar, grannar, kontorer och är här idag för att visa er att den där jäkla Nissan-motorn kan prestera när den är hel. Så vackert. Det där är värt en applåd. Nu är det